hands on Schubert Lee. Jackie, ingen fara. Kom nu, klara det. Jag måste gå ut med en gång. Klart du måste. Och vi följer med dig. Jackie! Du var otrolig! Du var som en ängel. Du har vingar under fötterna. Var är pappa? Han har gått. Leta rätt på honom. Pappa? Jag vet. Jag vet att du måste vara besviken. Besviken är en underdrift. Jag trodde aldrig att min egen dotter skulle gå bakom min rygg så där. Inte en eller två. Utan 6 månader. Det är skandal. Ursäkta mig. Men borde ni istället inte undra varför hon var tvungen att göra det överhuvudtaget? Jag måste... Det måste vara jag. För 6 månader sedan sa du att dansen var över för att jag inte skulle klara av att behålla mina betyg. Jag blev bäst i klassen i engelska, matte, mandarin, geografi. Jag har klarat alla prov. Jag har hjälpt till hemma och i mormors affär. Och hela tiden har jag dansat också. Jag ber inte om att få slippa något. Jag vill bara kunna fortsätta dansa. Ja. Ta dem till mitt kontor först. Vi får prata om det här hemma ikväll. Vi pratar hemma ikväll. Får du aldrig dansa mer? Jag vet inte. Jag har aldrig sett emot min pappa så där förut. Snälla, säg aldrig det till min pappa. Men hörni, vi har lite tid på oss. Kom så byter vi om och gör något roligt. Kom nu. Kom igen hörni, någon av er måste äta något. Det kanske blir den sista chilikrabban ni får på länge. Jag vill verkligen. Det är bara det att... Det får inte ta slut så här. Att vi känner så här. Jackie, det är dags. Pappa, du är hemma tidigt. Och du är sen. Så, är det här vad jag har lärt dig? Att ljuga om saker du gör? Det här är precis vad du har lärt mig. Att inte säga sanningen för att jag är så rädd att göra dig besviken. Jag vet inte hur jag ska kunna tacka er. Sa han ja? Han sa ja. Oh.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hejsan. Det var länge sedan. Ja, men jag kan inte se dig alls. Mm, inte jag heller. Vi har ett nytt program, nörd. Ja, ah, ser dig. Jag med. Så, det är så här normala människor gör. Ja, vadå? Hålla kontakt med vänner på andra sidan jorden. Det är inte så illa. Ja, men det är inget chattrum. Jag vet fortfarande inte hur jag ska tacka er. Glad att stå till tjänst. Vi gjorde verkligen det bästa av det. Så över till viktigare saker. Hur mår Josh? Oh, vem Josh? Såg du Nikolas i skolan idag? Ni två är hopplösa. Bara för att du får träffa Dan varje dag. Ali, hur mår Dan? Men sluta tjata om Dan. Fick du hans mobilnummer som han lovade dig? Får ta dem och lova saker. Kommer ni ihåg vad ni lovade mig häromdagen? Ja!